Det är dags för istronden där panelen måste inleda sina svar med frasen jag är inte ist, men jag är inte rasist, men jag är inte pacifist, men kontorist och så vidare. Och ni har fattat reglerna. Har du fattat reglerna? Alltså, nu är inte jag feminist. Nej. Men jag säger att jag är det ibland, så får jag ligga. Är du feminist? Jag är inte bigamist. Nej. Men jag brukar ju haka på David där rätt ofta. Gillar du att Reba brukar haka på er? Alltså, nu är ju inte jag gitarrist. Nej. Men jag har rätt många strängar på min liv. FI håller på att komma in i riksdagen. Vad tycker du om det? Så. Jag är ju inte cirkusartist. Nej. Men jag tror ändå att det kan bli bra. Vad har cirkusartist med FI att göra, Sissela? Jag vill inte vara trist. Nej. Men det har ingenting med saken att göra. Vad snackar så han om? Jag är ju inte lingvist. Faktum är att jag är rätt dum i huvudet. Jag begriper ingenting. Är Reba dum i huvudet? Jag är ju inte sist att säga det. Men jag är heller inte först. Okej. Okay.